De här dagarna var Mumintrollet och Snusmumriken mera tillsammans än någonsin. Nu kunde nämligen vintern komma till Mumindalen precis vilken dag som helst. Och då måste de skiljas. Mumintrollet skulle gå i ide med den övriga Muminfamiljen. Och Snusmumriken skulle vandra söderut, som vanligt. Hej My, vad är det med dig när du ser ut så där? Vart är ni riktigt på väg? Till Ensliga bergen. Varför smiter ni två alltid iväg? Inte gör vi det. Vad är det du hittar på nu igen? Nå visst då. Och ni är värre än vanligt, för ni låter aldrig någon annan följa med. Hör du, gör vi faktiskt på det sättet? Kanske lilla My har rätt. Inga kanske. Och jag måste säga att det är mycket fräckt av er. Vi går bara ut och går. Jag ser det. Nå ja. Men varför just dit? Nå, det kan börja snöa vilken dag som helst nu, och sen kan man ju inte gå någonstans. Vi ville bara titta på Mumindalen en sista gång där uppifrån. Och det vill ni att jag ska tro? Men det är alldeles sant. Jag ger ju mig iväg snart och jag vill ha någonting att minnas på min vandring. Hörde ni, snöforsarkfräken! Har ni någonting emot att vi följer med? Inte alls. Ni trodde att ni kanske hade någonting hemligt för er eller någonting i den stilen. Inte har vi några hemligheter för er. Det är bara det att snart ska Snusmumriken ge sig iväg och sen är han borta flera månader. Så det var det? Kom då! Det skulle vara roligt att se det här mitt i vintern då det är vitt överallt. Det måste vara vackert. Det kan man inte säga. Tänk när allt är vitt och rent. På sommaren är det vackert. Jag tror jag ska komma tillbaka hit på vintern och titta. Men då ligger du ju och sover. Nå, vem vet. Kanske jag försöker hålla mig vaken den här vintern. Som Mumin och jag gjorde senaste år då? Ja. Det klarar du nog inte. Mumin, tänker du hålla dig vaken i år? Jag är nog inte så där väldigt förtjust i snö och kyla och mörker. Ha, det här var ju inte minsta spännande. Nå ja, ingen bad dig följa med. Hör du Mumrik, vi kunde ju gå till den där sjön med guldfisken, eller va? Det är alldeles för lång väg. Du är bara rädd för häxornas skog, jag vet nog. Inte jag alls rädd. Titta, vem är det? Ingen aning. Undrar vad hon gör där. Hon sitter ju. Hör du, sniff, var inte fånig. Hej på er. Hej, hej, hej. Vad gör du här riktigt? Jag väntar. Vad var då? Min mormor. Här i skogen? Mormor sa att det fanns en stor sten vid stigen upp till Ensliga bergen. Och att jag skulle vänta där. Men det finns många andra stenar här. Finns det det? Det här är den enda sten som jag har sett. Är hon rådde i bollen när hon ber dig vänta på ett sånt här ställe? Hon bor här i skogen och hon skulle visa mig vägen. I vilken skog? Inte häxornas skog väl? Det måste vara. Den borde finnas här nära. Då är det just den. Hur länge har du väntat? En timme kanske. En föga punktlig mormor, ha! Jag kom för tidigt. Jo, det kan man minsann säga. Oh. Mormor! Hej! Välkommen, Alissa. Nå, vilka är alla de här barnen då? Jag satt här och väntade och så råkade de komma förbi och ville hjälpa mig. Nå, det var ju mycket vänligt av er. Men nu tror jag nog det är bäst att vi går. Kom nu, Alissa. Vänta lite. Bor tant faktiskt inne i skogen? Ja, det gör jag. Men var i skogen? Ungefär i mitten kan man väl säga. Verkligen? Det enda hus jag känner till där är en stuga där det lär ha bott häxor förr. Säger du det? Det var då värst vad folk hittar på.
Vilken mormor? Vilken häxa? Inte finns det ju häxor. Nej visst, och inte drakar heller. Hon såg i varje fall inte elak ut. Sånt kan man väl inte se. Men inte kan ju en så där trevlig flicka ha en elak mormor. Kanske inte. Säg nu, varför tror du att hon är en häxa? Nå, när hon nu bor i häxornas skog. Nu kan man väl bo där fast man inte är häxa. Det är förstås möjligt, men konstig var hon. Det är nog bra med fantasi, men inte får man ändå gå omkring och misstänka folk så där. Nå, nej. Ja. Hej, har du tid att komma och äta lite? Jag kommer. Därför var det så ljust. Det är fullmåne. Hör du? Det är nog bäst att du stannar i Muminhuset från och med ikväll. Men varför ska jag göra det då? Jo, jag tänker nämligen inte gå i det i år. Nej, men snork. En riktig uppfinnare sover inte, för vetenskapen den vilar aldrig den. Och jag vill få mina nya ritningar färdiga före våren. Det var mycket som inte fungerade med mitt första flygande skepp, men nu ska det bli bättre. Så du menar faktiskt allvar med det här att du inte tänker gå i det? Jo, det gör jag. Jaha, då är det väl lika bra att jag sover i Muminhuset. Just det. Nå, ska vi gå och äta då? Nå, det är ju alldeles klart att snorkfröken kan stanna här i vinter. Tack ska ni ha. Dessutom är det ju bara trevligt för Mumintrollen att få lite sällskap. Mm. Kära du, när man sover så märker man ju inte om man har sällskap. Det är väl ändå mycket trevligare om någon annan sover i samma rum. Pappa, när tror du vi går i det? Om några dagar om vädret fortsätter så här. Så här tidigt? Det börjar nog snöa snart. Ja, lycka till då med de nya ritningarna och försök nu verkligen få den färdiga till våren. Mm. Nästa sommar flyger jag säkert omkring i mitt nya skepp. Tack nu för att ni tar hand om min syster. Det var du ingenting. Godnatt då. Sköt om dig. Hej då syster. Lycka till kära bror. Nå, nu kan jag äntligen ägna mig helt åt mitt flygande skepp. Det är inte sant. Nu börjar jag se syn. En häxa på en kvast. Det är omöjligt. Ja, när snorken en gång har fått en sak i sitt huvud så finns det nog inte rum för så mycket annat där. Jag hoppas att han lyckas. Ja, tänk att få kan kring ett flygande skepp. I drömmen flyger jag ofta. Men drömmar en sak för sig. Jag undrar vad det är för en ny idé snorken har... Nej, men snork! Vad har hänt? Det där var ju min. Ja. Har du sett ett spöke, snork? Någonting värre. Hon skrattade åt mig. Vem då? Hon flög på en kvast utan motor. Har du sett en häxa? Vad är det för idé med det hela om det en gång går så där enkelt? Hör nu, snork. Så du det faktiskt? Jo. Var då? Alldeles här nära. Snork, inte ser jag någon häxa. Det enda jag ser är månen. Flög hon faktiskt på en kvast? Sa snorken det?
Han vet ju allt om allt som flyger. Tja, men det där vill jag nog se själv innan jag tror på det. Ja, men tänk nu om den där mormon verkligen är en häxa. Hur är det med den där flickan då? Ja, jag trodde att alla häxor var gamla. Jag slår vad om att den där häxan inte är hennes riktiga mormor. Vi måste ta reda på hur det riktigt hänger ihop. Ja, just det. Vad är det ni två konspirerar nu igen? Vart ska ni gå? Idag är det nog bäst att du inte följer med. Varför det? Jo, för idag ska vi göra någonting som inte är sådär alldeles ofarligt. Då måste jag ju verkligen följa med. Dessutom har det inte hänt något spännande här sen jag flög med den där dumma draken. Och tänk nu bara, snart kommer den tråkiga vintern. Jag vill följa med. Haha! Vi kan göra på det sättet att jag biter häxan och under tiden får du två försöka rädda flickan. Men vi vet ju inte säkert om mormon är en häxa. Och det kan vara lite pinsamt att bita henne om det sen visar sig att hon inte är det heller. Kanske häxan behövde en ung oskyldig flicka för sina gräsliga riter. Det måste vi ta reda på först. Hur gör vi det då? Vi snokar omkring lite. Jag hoppas verkligen du hittar på någonting fiffigare innan vi är framme. Vi gömmer oss så nära huset vi kan och så frågar vi flickan när hon kommer ut. Vad gör vi om hon inte kommer ut då? Då får vi hitta på någonting annat. Hör på den stora slusbumrikens fina plan. Om hon inte kommer ut så får vi helt enkelt gå fram och knacka på dörren. Bara vi kommer in i huset så ska vi väl genast kunna se hur det är. Jag tycker inte låter så bra. Tänk om hon förtrollar oss. Lilla My får vänta utanför så att hon kan springa efter hjälp om det behövs. Mumin kan vänta utanför medan jag går in i huset och snokar. Nå nej, My, det är jag som går in i huset med Mumrik. My, det är nog bäst att du stannar utanför i alla fall. Om det händer oss någonting så får du försöka rädda oss på något sätt. Du menar alltså att era liv är i mina tassar så att säga. Du är vårt sista hopp. Jag vet nu inte om jag är så hemskt förtjust i tanken på att My är mitt sista hopp. Inte har jag lust att hjälpa någon som inte litar på mig. Nåja, där ser du nu. Shh, tysta. Där är det. Det är så tyst. Tror ni att det är någon hemma? Jag vet inte. Vi får väl vänta en stund. Måste vi vara tysta hela tiden? Det är ju klart det. Men tänk så fånigt om huset visar sig vara tomt. Vart kan mumintroll och snusmumriken ha tagit vägen? Jag bryr mig inte om vart, men jag tror My följde med dem. Typiskt av henne att lura oss sådär. Nåja, jag är nog ändå ganska säker på att jag vet vart det gick. Men det är ju bra. Se nu fort vart de har tagit vägen. Det gick förstås till häxornas skog. Den där mormon är tydligen häxa i alla fall. Är det sant? Vi kunde kanske också gå dit, eller va? Jag är ganska säker på att jag hittar vägen. Oj. Vad är det nu? Nej. Jag fick plötsligt så förfärligt ont i magen. Aj. Hur länge ska vi riktigt vänta? Det här är allt annat än spännande, måste jag säga. Vi väntar lite till. Nu har vi åtminstone sett att flickan är i huset. Häxan syns inte till, hon är nog ute. Nå, det kan ju alltid hända. Hon kommer. Hon ska hämta vatten. Häxan tvingar henne att slava. Vart går du? Hon följer efter flickan. Går du också med och försöker prata lite med henne så stannar jag här och vaktar huset. Ja. Hej My, vänta! Oh.
Alissa har tydligen gått ut. Vänta, stanna på stund. Jag ville bara titta. Men varför sprang du din väg då? Jag kan hjälpa dig. Jag också. Tack ska ni ha, den är lite tung att bära ensam. Var det inte så att du hette Alissa? Jo, tänk att du kom ihåg mitt namn. Jag är Mumintrolle. Och jag är My. Men hur kommer det sig att ni är här? Nå, egentligen kom vi hit för att vi var lite oroliga för dig. För mig? Men varför det? Hon som du bor hos, är hon faktiskt din mormor? Ja, visst. Är du säker? Ja, hon är mamma till min mamma. Hur så? Nå, det var bara det. Han vill fråga en sak. Vadå? Han vill veta om din mormor är en häxa. Jo, det är hon. Ursäkta mig, jag blev så till mig. Gör det dig ingenting att din mormor är en häxa? No, nej, min mormor har varit en häxa så länge jag kan minnas. Och jag ska också bli en. Det kan du inte. Du ser inte alls ut som en häxa. Nå, inte jag ännu någon häxa. Men föds man i en familj med häxor så blir man en. Fast det är nog inte alls så lätt. Oj, kära någon. Jag skulle inte göra så här om du inte hade försökt springa din väg. Du låter inte som en häxa. Nå, hur ska en häxa låta då? Du är faktiskt den första häxa jag någonsin har träffat. Det är bara vad du tror det, unge man. Är den där söta flickan faktiskt din dotter? Jo, min son. Och hon är duktig. Jag är säker på att det blir en alldeles utmärkt häxa av henne någon dag. Hur ska en så där snäll flicka kunna bli en häxa? Snälla flickor blir prima häxor. Mormor, när kom du tillbaka? Tack för att du hämtade vatten. Vem är det där? Någon blåögd ung man som tänkte komma och rädda dig antagligen. Men dig träffade jag ju igår. Jo. Varför kommer ni inte in, er vän är här? Snusmumriken då? Är han där? Han kom alltså inte ensam. Åh, Mumrik, vad har de gjort med dig? Det där fixar jag. Låt mig, ni klarar det inte. Vänta bara. Oj, en orm. Stopp, jag kommer att behöva dig igen. Han har nog aldrig blivit biten förr. Det finns andra. Hör nu, berätta nu varför ni riktigt kom hit. De kom faktiskt hit ända från Mumindalen för att de var oroliga för mig. Verkligen? De ville rädda mig för de trodde att du var elak mot mig eftersom du är en häxa. Ja, ja, så är det hela tiden. Folk uppfattar inte oss häxor som vanliga, respektabla medborgare. Ursäkta, vi misstog oss. Vet du vad? Jag frågade Alissa om hon hade lust att komma och hälsa på oss i Mumindalen någon dag. Och hon sa att hon kommer gärna. Säger du det? Alltså, du tänkte gå och hälsa på dem? Och jag tänkte att jag kanske kunde springa över dit då och då. Men först efter att jag har gjort alla mina uppgifter, förstås. Ja, men nu är det bara på det lilla viset att om du vill bli en riktig häxa så kan du inte umgås med vanliga dödliga. Det är ju klart. Men jag har ju just precis blivit vän med dem. Ja, men om jag väntar lite med att försöka bli en häxa. Alissa! Nu tror jag, Alissa, jag har lite familjeangelägenheter att diskutera. Kan ni vara vänliga och lämna oss i fred? Det snöar. Det blir nog besvärligt för Alissa att komma och hälsa på oss om hela Mumindalen är täckt av snö. Jo. Nå men, du vandrar ju ändå söderut, du.
Och så kom vintern till Mumindalen, än en gång.